Hejsan, jag heter Studio 23 och du tittar på Control of Elite's videorecensioner. Idag ska vi ta oss en titt på Ni no Kuni, Wrath of the White Witch. Ni no Kuni är ett spel som berör. Det handlar om känslor, en kamp mot alla odds och en pojkes storslagna äventyr. Jag har väntat på Ni no Kuni ända sedan jag hörde talas om det för första gången under 2010 och jag har känt mig dragen till dess konstnärliga yttre ända sedan dess. Level 5, som har gjort bland annat Professor Layton och Rogue Galaxy, skapar tillsammans med animationsstudion Studio Ghibli en värld som man inte vill lämna. Och jag har inte spelat ett spel som har påverkat mig så här mycket sedan Final Fantasy var på sin topp med del 6. Ni no Kuni, eller En annan värld som orden betyder på svenska, är kanske inte det mest nytänkande RPG du kommer hitta. Men det är ett RPG som är troget sina rötter och levererar ett äventyr som du troligen inte fått uppleva någonstans tidigare. Innan vi börjar gå närmare in på spelet så vill jag bara berätta att alla klipp i den här recensionen är med japanskt tal. Det här kan man självklart ändra i spelet för de som vill ha engelskt tal med engelsk text, men jag föredrar att ha det på det här sättet. Oliver, som bor med sin mamma, är en helt vanlig pojke som leker och hittar på bus. Men just ett av de här busen resulterar i en olycka och Olivers mamma går bort. Oliver blir självklart ledsen och under en flod med tårar hamnar dessa på hans favoritdocka som hans mamma sytt. Denna docka börjar plötsligt leva och presenterar sig som Mr. Drippy, kung av älverna i den parallella världen. Han berättar för Oliver att det finns en chans för honom att rädda hans mamma om han följer med honom till den andra världen. Han berättar också om den onda anden Shadar som har förklarat krig mot världen som ödelagt större delen av landet och stulit folks hjärtan. Men det fanns också de som stod upp mot Shadar. Drippy, som blev förvandlad till en docka, och fyra vise män. Och enligt Drippy är en av dessa vise män på pricken lik Olivers mamma. Efter en stund spelande får Oliver tag på en trollstav och Drippy letar även fram boken The Wizard's Companion, en bok som ska lära Oliver magi. Och mycket riktigt lär sig snart Oliver hur man öppnar en portal mellan de två olika världarna. Och de båda ger sig ut på vad som kommer bli ett av de mest fantastiska äventyr jag har varit med om i hela mitt liv. Magic Master. Musiken i Ni no Kuni framförs av Tokyo Filharmoniska Orkester och det låter som ett stycke himmel har fallit ner i mina högtalare. Även rösterna är väldigt bra och även om de engelska håller en väldigt hög standard är jag allergisk mot Wales-dialekten som Drippy har. Så det är tur att man kan välja japanska röster med engelsk text. Under äventyret kommer du besöka många underbara platser. Och världen är sådär magisk på ett mysigt sätt. Jag finner mig själv ofta bara stanna upp och njuta av omgivningens vackra färger, känslan av att befinna sig i en anime och den där enkla men 100% funktionella kontrollen med en bra kamera gör spelet till en njutning från början till slut. Med en lagom stor världskarta uppdelad i smarta sektioner med mer information som du kan läsa om i Wizard's Companion som fungerar som en slags manual som är väldigt smart gjord för den som faktiskt vill fördjupa sig i all historia och annat skoj som finns i spelet. Att springa runt på de olika platserna i spelet är en fröjd för ögat och överallt finns det folk som pratar med varandra och integrerar med omgivningen. Allt känns verkligen sådär levande. Att stanna upp och bara ta in atmosfären är något jag finner mig själv göra konstant. Och jag myser varje sekund av den tid jag spenderar i Level 5 och Studio Ghiblis kärleksbarn.
Striderna i Ninokuni fungerar på så sätt att du styr dina familjärer som har olika egenskaper och element som eld, jord, vind och vatten. Du kan även välja att styra Oliver, men då enbart för att använda items eller kasta någon magi. Det är turbaserat, fast lite mer actionbetonat än till exempel Final Fantasys klassiska stil. Fienderna syns på kartan, så du kan välja att undvika dem eller att besegra dem. Men precis som i de flesta RPG:n så behövs erfarenhetspoäng för att du ska avancera i level och bli starkare samt lära dig nya egenskaper och färdigheter. Striderna är roliga och efter ett tag måste man verkligen fundera på hur man ska gå tillväga för att klara av de svårare fienderna. Spelet blir alltså lagom svårt i lagom takt och detta passar lika bra för både nybörjare till genren som inbitna veteraner. Eftersom du sällan själv gör stor skada under striderna är det just dina trofasta familjärer du ska ägna lite extra kärlek åt om du vill att det ska gå bra i spelet. Du kan mata dem med diverse godsaker och på så sätt höja deras förmågor som styrka, försvar med mera. Och när du nått en viss kriterie kan du även levla dina vänner och förvandla dem till starkare former av sig själva. Du börjar äventyret med en familjär men får snabbt flera och lite senare i spelet kan du även fånga in monster du möter och använda dem till din egen fördel. Men eftersom de saknar både något att slåss med, försvara sig med och andra hjälpmedel kan du köpa just detta i form av vapen och rustningar i någon av de många butikerna som finns runt om i världen. Precis som ett vanligt RPG med andra ord. Och med några enkla knapptryck har din vän plötsligt ett svärd eller annat för att besegra dina fiender med. Runt om i Ni no Kunis värld kommer du stöta på en hel del människor som behöver din hjälp. Det kan vara allt ifrån att lämna av en lunch åt någon, hitta ett förlorat föremål till att någon behöver en push i rätt riktning för att få bukt med sina personliga problem. När dessa sedan uppfylls så får du belöningar och personerna samt stämplar på ditt stämpelkort. Korten har i sin tur ett helt eget bonussystem som ger dig möjligheten att låsa upp saker som springa snabbare på världskartan, bättre drops och så vidare. Alla dessa egenskaper kostar dock olika många stämpelkort och det varierar hur många stämplar du får per avklarat uppdrag. Du kan även ge dig ut på så kallade bounty hunt uppdrag för att besegra speciella fiender och bossar, vilket i sin tur ger väldigt bra belöningar och många stämplar. Som jag nämnt tidigare handlar Ni no Kuni om känslor och det här är tydligt och märks hela tiden genom spelets gång. Du har två magier som heter Take Heart och Give Heart, vilket tar till exempel entusiasm från någons hjärta som kan behövas till någon annan som bara ligger och latar sig. Du kan spara känslorna i din medaljong för att sedan ge dem till människorna som behöver dem för att komma över sina hjärtesorger runt om i världen. ミーは何をしていたのだ? ごめんなさい! Ni no Kuni Wrath of the White Witch är ett fantastiskt spel som tilltalar både mitt RPG-hjärta och själ. Level 5 och Studio Ghibli kan vara stolta över detta mästerverk och jag känner mig verkligen hedrad att få spela igenom det. Har du en PlayStation 3 och gillar rollspel är det ingen snack. Köp Ni no Kuni när det släpps 1 februari. Har du ingen PlayStation 3 är detta en av flera anledningar att inskaffa den. Du kommer inte att ångra dig. För det här är en magisk saga som inte lämnar någon oberörd. I'm sure the ending will be engaging.